allt börjar långt innan jorden var till. Vi är skapade för att ha gemenskap med Gud, men så blev det inte. Synden kom in i världen och vi blev separerade från Gud och hans helighet. Men Gud hade en plan för hur vi skulle förenas på nytt. Gud skulle komma till jorden. Skaparen blir en del av sin skapelse. Det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Över dem som bor i dödsskuggans land ska ljuset stråla fram. För ett barn blir oss fött. En son blir oss given. På hans axlar vilar herradömet. Och hans namn är Under, Rådgivare, Mäktig Gud, Evig Far, Fridsfurste. Så ska herradömet bli stort och friden utan slut över Davids tron och hans rike. Det ska befästas och stödjas med rätt och rättfärdighet från nu och till evig tid. Men kungen skulle inte komma och ta över tronen utan uppenbaras som ett barn, växa upp i en vanlig familj, vandra på jorden i 30 år innan den stora befrielsen skulle äga rum. Allt vad folket fått höra genom generationer, fullbordandet av profetiorna om räddaren, en konung komma skall. Guds löften
För över 2000 år sedan fick Maria besök av en ängel som heter Gabriel. Gabriel sa till den unga kvinnan att hon skulle få en son som heter Jesus och att han skulle vara Guds son. Vid tiden då Jesus skulle födas var Maria och Josef tvungna att resa till Betlehem. Det hade utgått ett påbud från kejsar Augustus att alla skulle skattskriva sig i sin hemstad. Eftersom det var många som återvänt till Betlehem fanns det inte rum för dem. Så den natten fick de tillbringa i stallet och Maria och Josef slog sig ner på höet tillsammans med de sovande djuren. Det var här i ett stall i Betlehem som världens frälsare föddes. Det var den första julen.